Hasan Djuric och Nurdal Kurd inför säsongen. Eklas är mest meriterade på planen innan ju. De spelar i Schweiz och Frankrike och även 8 landskamper för Sverige på meritlistan. Marklund utmanas av Djuric som trycker undan Marklund. Vinner inkastet för Gais. Djuric, mycket bra öppnande passning till Andersén. Hasan Djuric vänder och så drar han till. Och tittar det tar i stolpen. Han är så överraskande, men så skickligt att Hasan Djuric. Djuric, framför egen hand. Djuric med skottet som en luft och det är mål. Dusan Djuric gör det helt på egen hand. Det är mål fram till Dusan Djuric som nu kommer att ha med sig Hamidovic. Lägger bollen mot Hamidovic som kan gå på avslut. Skjuter också i mål. Hörna från Dusan Djuric, den är lång mot Nyström. Nyström får en chans till. Och bollen går i mål. Djuric. Ja, och fint spelat till Sinclair. Aliyev finns. Djuric. Fin mål. Silverholt. En lång lyftning mot Elfsborgsmålet och det är 2-2. Mihajlovic som sliter sig loss mot Asta. Kommer läge för Gais som tar ledningen i matchen. Luka Mihajlovic kan göra mål.